100 till 4, slöj till 3, tagning 3. Andra. Den här filmen har ju verkligen varit så fruktansvärt svår att göra. Ja, men det är verkligen i särklass det absolut sjukaste, mest överambitiösa vi någonsin har gjort. Det liknar verkligen ingenting annat. Det är enormt. Det är som livet på ett sätt. Att få göra den här filmen med de här människorna har ju, det har ju varit en dröm. Och att till slut bli klar med den här filmen, det är ju egentligen helt sjukt. Det började ju för 10 år sedan. Vi var 19 år och startade upp ett produktionsbolag för att göra långfilm i Norrköping. Vi flyttade in i en gammal kakbutik som vi renoverade och gjorde om till vårt kontor. Vi hade inte så mycket jobb och sånt, utan det var ju, då var vi verkligen ett gäng som gick ihop. Vi höll varandra i handen när vi gick till butiken och köpte våra kontorstolar eller när vi skulle iväg och göra någon grej. Så alla var med hela tiden. I början vi bara gjorde så roliga, dumma grejer, för vi hade inte så mycket annat för oss. Vi kunde ingenting om företagande och vi kunde relativt lite om film också. Vi började hanka oss fram och göra lite reklamfilm och sådär. Men under alla dessa produktioner av reklamfilm och kortfilmer så har vi träffat en massa underbara människor. Så idag är Kristoffer här också. Hej Kristoffer. Hej. Vem är du? Kristoffer. Vi hade så sjukt höga ambitioner och vi var extremt naiva. Och det är vi säkert fortfarande. Jag tror idén någonstans kom till redan 2010 och sen har det varit en ganska lång väg att få den idén att bli någonting tydligare. Men jag gick in med inställningen, i alla fall jag, att så här, vadå, det är väl inte svårt, vi bara skriver ett manus och så tar vi kameran som går ut och filmar. Det kommer lösa sig allting. Och det har det väl förvisso gjort, men det har bara tagit extremt mycket längre tid och haft extremt många fler motgångar under resan. Det har varit perioder som har varit ganska tunga att gå igenom. Vi gjorde en ansökan till Svenska Filminstitutet. Får man alltid ett brev då med beslutet. Och jag vet att vi fick brevet på Viktors födelsedag den 3 maj. Och ett brev från Svenska Filminstitutet. Och sen så hade vi liksom tagit fram en tårta och grejer för att så här, någonstans fira Viktor. Men också förhoppningsvis fira att vi fick ett positivt besked på filmen. Jag har läst Den blomstertid som kommer och jag kommer inte ge den utvecklingsstöd. Vi trodde på det, men sen när du väl får ett nej, då känner man ju själv, ja, okej, det kanske inte är så bra. Egentligen så tror jag att hela grejen med att SFI inte har hakat på har triggat oss bara ännu mer. Någonstans har vi gjort det utanför systemet och det har nog bara gjort oss ännu mer taggade. Hur går det med finansieringen? Finansieringen är i framkant, som brukar säga. Ser Sveriges billigaste långfilm. Så vi la ganska mycket tid på att göra en tydlig Kickstarter-kampanj och sen så la vi ut det här och bara tryckte på publicera. Congratulations, your project is live on Kickstarter. Okay. Nu kör vi. Och då fanns det en sån här sida med en klocka som egentligen tickar att man har ett visst antal dagar på sig. Och sen är det bara hoppas att det bär. Om vi ror hem Kickstarter-kampanjen och att det går i lås, då kommer det liksom bli en film. Första Blu-rayen och DVD-en är såld. Nu har det gått strax under 4 timmar sedan vi släppte kampanjen och vi är uppe i 99 805 kronor. Sen så mötte ju verkligen vår publik upp och vi fick ju ihop 300 000 på ett dygn. Och det var då tror jag som hela gänget första gången verkligen kände att nu gör vi långfilm. Idag är första dagen som vi har pausat allt annat och faktiskt till fullo börjar jobba med långfilmen. Sen lyckades vi hitta samproducenter och finansiärer som trodde jättemycket på filmen och verkligen ville att det skulle bli av. Och efter alla dessa år så kunde vi äntligen börja filma. Scen 1, tagningen. Ja, men varmt välkomna till första inspelningsdagen. Och för vår del var det en väldigt stor grej att gå från att bara vara en mindre grupp till att helt plötsligt bli en cirkus som åker runt. Kristoffer var ju redan på projektet redan från början, men det kom in fler skådespelare som Jesper och Mange och Pia och Lisa som hakar på projektet och även flera andra skådespelare. Det kommer gå bra det här. Skådespelarna har verkligen fått gå genom eld och vatten bokstavligt talat i den här filmen och jag tror inte alla hade gått med på det. Det är stor cred till skådespelarna som inte backade när vi utsatte dem för allting. Vi har räknat på 2 timmar. Vi får se hur det går. Jag kommer somna. Jag tänkte, idag blir det lite lugn dag, vi sitter och spelar lite piano. Men det blev
blodig. Alla som varit inblandade i det projektet har verkligen gått in med sin tid och sin glädje i det för att göra någonting så bra som möjligt. Eld redo! Vi ska bara dra ett flygplan med en vajer in i en V-bod som ska tända eld och brinna. Vi hade absolut aldrig kunnat göra den här filmen själva. Så vi har så enormt mycket att tacka dem för. Underbart! Det är liksom, man har ju inga minnen från grejer som inte har med blomstertid att göra under det året, för att det var det enda vi gjorde. Jag tror ingen av oss hade trott att det skulle vara ett så stort projekt som det sen till slut blev. Även om det har varit en lång period så har vi behövt göra den här resan. Och de här motgångarna har gjort att vi har lärt oss. Och det har gjort att vi har kunnat ens göra den här filmen till vad den är idag. Ett av de roligaste jobb jag har gjort i hela mitt liv faktiskt. Och det är ju så jävla mycket tack vare er allihopa. Det har varit så häftigt att få lära känna så mycket fina människor och blivit ett sånt härligt tajt gäng som man kommer att jobba med många gånger framöver. Vi är verkligen 10 år äldre, 10 år visare, 10 år tröttare, men vi är också 10 år mer taggade. Idag är det premiär, nu är det premiär, Amir, för deras långfilm. Den heter Den blomstertid nu kommer. Det är en rafflande thriller om ett Sverige under attack. Och det är alltså Crazy Pictures från Norrköping som har gjort filmen. Välkomna. Jag applåderar lite. Vi har nämligen hört, och inte bara gillar det här, vi har också hört att det har gått så bra på den filmen har visat. Det är nästan som Rocky Horror, folk står och skriker. Stämmer det eller är det en överdrift? Jag har fått höra att folk har ställt sig upp och applåderat runt omkring i hela landet på alla visningar. Så det är fantastiskt.